Nej! Va? Lägg om! My name is Jeff. Yo, what up? Hej! Hallå allihopa! Hoppas det är bra med er. Det är skitbra med oss i alla fall. Det är så här att det här är ganska sjukt faktiskt. Nocco-challengen går ju hur bra som helst. Ni är ju helt galna. Till alla er nya prenumeranter som har kommit in de närmsta dagarna, det är fan ett stöt. Tusen tack, alltså jag kan... Nu har jag 1600 snart. Det är sjukt. Eller jag vet inte, jag kan väl ha det nu. Jag vet inte. You don't know. Jag har absolut ingen aning vad den här dagen har att ge eller vad vi ska göra eller någonting. Jag vet en grej. Det är att jag måste till Trafikverket och ta en sån här snygg bild så att jag kan få mitt nya körkort för att det andra är krossat. Hello darkness my old friend. Så med det sagt så tycker jag vi hoppar ner till bilen och så beger vi oss till Trafikverket. Yay! Ska det bli kul? Ja! Nej, det ska fan, det kommer suga rumpa. Jag är taggad. Sådär ja, nu är vi på en parkering och vi ska dit bort. För att jag ska ta en bild, så ni får helt enkelt vänta här. Och är det något ställe man verkligen inte får finna mig på så är det nog på Trafikcenter. Jag överlämnar er i hennes händer. Vad sa du? Om ni vill se mer utav mig så kan ni alltid prenumerera på min kanal liksom. Jag har ju en egen. Man måste ju promota sig själv liksom. Ja, det är fint. Sådär ja, det var den längsta timmen i hela mitt liv. Men nu är körkortet fixad, jag får det nästa vecka. Så det är fett nice och nu är det som standard för oss i de här filmerna eller videorna. Token! Fetto! Ja, så vi ska käka, hämta Jesper och sen ska vi se om vi kan göra någonting väldigt intressant. Så kör vi, high five! Sådär ja, här är hon. Här är han! Jag plockade upp han, han var vilse. Nu ska vi traska in till stan en liten sväng, köpa lite kaffe. I just need my coffee. Kolla lite grejer och sen får vi se vad som händer. Självklart så får ni följa med. Vad fan håller ni på med nu? Är han här för det? Du, you good bro? Här i har vi allting som kommer ske ikväll. Nu ska vi bara springa in i massa jävla butiker. Som jag blir innan, så nu kör vi. I'll be back. Lek inte. Fail. Bra, du kan. Duktigt. Nu är vi inne i... Lagerhaus har vi. En utav mina. Så Lagerhaus, ännu mer små grejer. Men vi har en stor grej som vi ska göra sen. Vad gör du? Jag vet inte. Du Jesper, du är Evelina. Du var helst som tycker jag är dålig pappa. Men gud. Gud, du får inte säga så. Nej. Jag tycker inte ens jag är rolig heller. Du är rolig. Du är rolig, Kors. Ja, men jag kan inte hjälpa han har dålig humor. När fan skaffade vi barn? Nej, när jag var sju i sådana fall. Hallå, jag sitter det här. Ja, just det. Ja, just det. Men du behöver inte kolla på kanalen om du inte vill. För stå inte i vägen för mig, för då går jag igenom dig. För jag ska till en miljon med eller utan dig, så. Den är typ en nyladdad. Ja, vi har den största plånga jag har sett i hela mitt liv. Och vi ska blåsa upp denna, men vi har ingen pump så vi kommer få göra det här för per mun. Per min mun. Så... Vi kör. Kolla här nu, kolla här nu. Är du beredd? Zoom in. Ja. Ejo! Alltså, det är faktiskt jävligt nice. Vi blåser upp den här jävla ballongen tycker jag. Okej, jag har en energidricka. Inte sponsrad! Så nu tycker jag vi börjar blåsa då. Jag tyckte det lät kul. I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gonna.
Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in. Ah! Den smällde! Wow, vilken... Den smällde! Och vi fick inte den på film! Nej! Va? Lägg om! Alltså, jävlar! Vilken smäll! Ja, ja. 160 då efter den här. Nej! Precis, jag stängde av. Va? Okej, jag lovar er. Inom nästa söndag kommer jag bossa upp en till. Och få det på film. För det här ska jag ha på film. Aj. Alltså... Jävlar. Det gjorde så ont. Jag känner du trycket? Ja, alltså det var så jävla smäll. Stackars dig. Ja, jag... Fan vad ont det gjorde. Ja, jag fick också döva. Ah, nej. Sådär ja. Det här är en ny ballong. Jag sprang iväg och hämtade den. Det är faktiskt en annan dag nu. Som jag precis sa i den andra lilla så här, klippet. Och ni ska få se när den smäller. Och jag ska få smälla den på mitt sätt som jag ville göra. Och hon är här borta och torkar matlådor. Jag tycker vi bara snabbspolar skiten och så blåser ut den. Och så ber vi till Gud att den inte smäller nu. Så... kör vi! Är ni beredda? 3, 2, 1. Living life like a dream, living right, that's the thing. Every night got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here on screen, okay, it's a dream. And I pray as a team, one day it'd be me. If I want it, then I get it, head down, don't regret it. Push myself to the limit, if I play it, then I win it. I'm just okay, asså jag är så jävla sned i hela bollen nu. Åh gud vad snurrig. Ja, alltså, här är den. Den kommer bli mycket mer, men i risk för att den här smäller och jag inte får göra vad jag vill, som den blev förra gången, tänker jag så här, två blås till. Okej, okay, alltså, den är ju ganska stor. Den kan bli... Den är jättestor. That's what she said. Och hur vi ska smälla denna? Det är vi toppen boss. Nog snackat, nu kör vi. Och är du beredd? Ja, fan. Cover your ears. Någonting säger mig att det här kan sluta riktigt, riktigt illa. Riktigt, riktigt kul. Okej, 3, 2, 1. Wey! Okay. Du startade till och med din dator. Hej, igen. Ja, tillbaka till det riktiga klippet och så får vi se vad jag har att säga. You're good, bro. You're not good. Are you sure? Men, du har ändå passerat 1600 prenumeranter. Okej! Okay. 1600 prenumeranter! Jag har er att tacka för allting. Jag ber om ursäkt för den här failen med den jävla ballongen. Men jag lovar, det kommer ni. Jag vill bara tacka, det är jättekul i alla fall. Och gå in och prenumerera på The Gibson som är kameraman. Och min fina flickvän, Evelina Jonasson. Och se den första filmen och fira det med. Så... Peace out!